Min känsla är att Genoa gör en väldigt intressant säsong nästa säsong och att de kan faktiskt få det svårt. Ja, du, de måste göra en bra mercato nu för att de har tappat alldeles för mycket. De måste ha in en ny prima punta till exempel som är mycket bättre än inne mittfältare som är bra och så vidare. Men det jag skulle bara säga snabbt, man tappar väldigt mycket när man tappar Marco Rossi. Det var han som var lagkaptenen och själen och motorn och hjärtat. Men jag som alltid tyckte att kroaten Juric, en Corso-favorit, i alla fall en av mina favoriter. Lite grann samma hjärta, bla bla bla, bla också. Jag tycker inte att jämföra med Marco Rossi. Marco Rossi har gjort det. Han är kaptenen. Fram till han blev skadad så har han varit otroligt bra. Förutom att han var hjärtat. Han har spelat bättre än vad han egentligen är, eller hur? Ja, alltså han var ju en jättestor talang när han kom till Fiorentina på tidigt 2000-tal och han liksom spåddes en lysande framtid med landslag och alltihopa. Sen så gick han ju ner sig och började gnälla i Fiorentina och är hatad faktiskt i Florens. Ja, men varför inte? Men kärlek och hat, det är ju viktigt till Calcio, eller hur? Det är till och med viktigt att gjort massa mål. Vi måste konstatera att Bari tappar succé, sportchefen Perinetti till Siena. Mezzarona. Men jag menar, det betyder ju också att nästa år så faller Bari rejält och jag säger inte med stor sannolikhet att de åker ur, men de riskar något oerhört nästa säsong. Ja. Vad händer på högsta klubbledning? Vem kommer äga Bari nästa år? Det frågetecknet hade vi ju inför den här säsongen och var ju kanske den främsta anledningen till varför man skulle tippa Bari som ett nedflyttningslag den här säsongen, för att det var den oerhörda turbulensen och det var Texas-snubben Barton på väg in, bla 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 bla, och så blev det ju inte. Det brukar ju inte hända någonting när amerikaner är intresserade av klubbarna igen. Precis. När man nämner Bari så är det, jag tycker att det är roligt att de är i Serie A. Jag tycker att det är kul att de hamnar så här högt upp. De hade en sak när man pratar om olika lag och man gillar olika lag, så har vi det här supporterperspektivet, bra fans och så vidare. De hade alltså 10 000 på Olympico när de mötte Roma i ett bortafölje, vilket är mäktigt. Du vet att det finns många poliser runt om som vill titta på sin fotboll. Ja. Men nu ska vi titta på ditt Fiorentina också. Vi ska inte prata resten av tiden om det. Men för ju mindre man pratar om det där eländet som Prandelli har ställt till med, desto bättre, eller? Det är tydligt att det är en trend att inte prata i Fiorentina. Med ett par matcher kvar av ligan så gick de in i någon löjlig silencio-stampa och behåller den. Fast spelarna pratar ändå och klubbledningen pratar ändå. Fast lite som när de vill och ja. Men shit vad ni kommer om. Shit vad ni kommer om och bra när Prandelli lämnar. Du säger det, jag är Prandelliano. Jag bävar för en säsong utan Prandelli. Jag är livrädd hur bra Allegri nu än må vara, om det är han som kommer eller om det är någon annan. Men ni är ju i Nellemani del Vernolese, eller vad man nu kallar. Ja. Mannen från Vernole fixar väl det här? Jag hoppas det. Han börjar bli gammal, Corvino. Shit, vilket statement. Corvino börjar bli gammal. Han har gjort en dålig vintermercato och en dålig sommarmercato i fjol. Jag ger honom ett underbetyg. Prandelli. Du vet att Corvino, han kanske kommer komma till Korsen hit och konfrontera dig med ditt underbetyg på två raka mercat. Ja, vi har redan känn haft på den. Beef, jag och Corvino uppe i Alto Adige i Sydtirol. Så. Men om det är någon som får underbetyg i Fiorentina för den här säsongen, så är det absolut Corvino. Han har inte gjort en bra säsong. Punto. Jag håller inte med, men jag säger punto i alla fall. För vi ska kolla på Lazio, Catania, Kiev, Udinese, Cagliari, Bologna. Med all respekt för de klubbarna, jag vill hellre gå till Atalanta, Siena, Livorno som åker ur. Där tycker jag det är ändå de andra har någonstans klarat sig kvar. Korsen rullar vidare. Men Atalanta, Siena, Livorno betyder att två klubbar som var extremt nära knutet till Moggi till slut lämnar Serie A. Siena efter 7 raka säsonger. Livorno efter att ha åkt upp och ner lite grann. Så Calciopoli hade någonstans något slags resultat i att Regina är ju en annan klubb till exempel som ju var nära på att åka ner i Serie C nu. Som faktiskt har tagit stryk efter så att säga Modgis, om det nu är ett downfall eller vad man nu vill kalla det. Helt klart. Livorno
har ju precis det här som Bari hade, om vi nu stannar vid Livorno lite, att det här osäkerheten kring klubbledningen. Vad vill mannen i gul jacka? Vill han ha kvar klubben? Nej, det vill han inte. Eller ganska svag trupp och ganska väntat i slutändan liksom, att man åker ur. Siena trodde jag faktiskt skulle klara sig kvar. Kanske hamna någonstans kring Kevo. Men du känner väl till det att det är samma ägare till Lazio och Siena? Ja, har vi benat ut hela Mezza Roma någon gång? Jag vill säga, vi har väl inte gjort det, men vi vet. Men det är inte alla andra som vet exakt hur man delar in den här familjen Mezza Roma. Du gör det fort. Gianni, det gick inte fort. Pietro, Gianni och tre bröder. Roberto. Och nu pratar vi inte om någon gammal sunkig Lundell-låt. Pietro, Gianni och Roberto. De är businessmen allihopa. Det är det som är grejen. Exakt. Massimo är ju son till Pietro. Och de drar ganska ojämnt sinsemellan. Så att påstå att det är samma ägare, det kanske inte Corson skulle göra i alla fall. Nej, absolut inte. Nej. Vi måste bara prata lite kort om Champions League-finalen. Ja. Vi har ju varit rörande överens. Du har varit överens med dig själv, kan vi säga, från början av säsongen om att Inter tar det här. När Champions League-säsongen började, då hade jag Ancelotti och Chelsea. Sen när det blev den här lottningen inför åttondelen, eller jag kommer inte ihåg när de lottar, men det är väl åttondelen de lottar, då kändes det väl att det här är Inter som tar hem det här. Och där har vi varit rörande överens från åttondelfinalen att Inter kommer att ta det här. Då frågar jag, ska vi verkligen vara det nu när Mourinho så tydligt spelar ut det här Real Madrid-kortet och han kommer att gå? Jag är 1000% säker på det, och du är lite mindre säker, säger du, va? Men vi pratade om kommer det spela roll på lördag? Kommer det spela roll på lördag? Jag tror inte det. Det vill säga att Inter vinner. Ja, exakt. Mm. Alltså det är ju, när vi pratar om trender så... Jag vet inte om ni har säkert märkt det, ni som kollar på Corso, för ni kollar på andra fotbollsprogram också. Att det har blivit en trend att helt plötsligt säga att man har hållit Inter som favoriter innan den här Champions League började. Mig veterligen så har det inte varit en enda som har sagt Inter, och då har jag ändå suttit med... Snarare tvärtom, att man har fått rätt mycket skit för Inter. Som är liksom ska vara duktiga på att spekulera och sådär. Men man kanske ska väga in det här. Det är svårt just med Mourinho och hela den här Madrid-flirten och sådär. Det är snällt att du kallar det flirt, tycker jag. Det är ju matrimonio completo, eller hur är det? Ja, i stort sett så är det matrimonio väl consumata. Ja. Nej, men inte ta det. Jag har ju sagt det hela tiden, så att jag måste stå på. Jag hoppas att de vinner, såklart. Även jag hoppas ju någonstans. Jag tänker tillbaka på Il Grande Altobelli och tror någonstans att, jag vet inte, han hjälper Inter att vinna det här. Ja. Och Milito är ju, han och Altobelli ihop, shit, vilket anfallspar det hade varit. Du har pratat lite om den här Balotelli-sagan, att den på något sätt får ett vackert slut här. Och den börjar kännas het, tycker jag. För Balotelli är i form. Ja. Alltså på planen så... Balotelli dalla panchina. Är det som är det vackraste vackra? Ja, kanske. Jag vet inte om du såg matchen mot Siena, men ja, det gör jag. Han var riktigt bra där. Ja, jag såg... Jag var ju fokuserad. Då hade jag ju precis stått på en kulle nere i Våtrand och försökt. Jag försökte ju hjälpa Alex och se till att vissa saker skulle hända. Min maledizione, den tar man inte bort så enkelt. Maledizione dello striaco, eller hur? Men den är... Ja, den satt hårt, det gjorde den. Du vet att sånt kan komma tillbaka som en bumerang nästa säsong. Det är klart det kan. Om det nu inte var den här säsongen du fick den. Nej, vi behöver inte prata Fiorentina så mycket. Nej, vi gör inte det. Nej. Hoppas att du slipper Prandelli nästa säsong då, men ni slipper ju inte Corso, som sagt var. Fortsätter under VM gör vi på ett sätt eller nästa annat. Nästa vecka redan är vi tillbaka. Desikerar allt och alla. Skriv gärna i kommentarfältet, för ni gör ju inte ofta det. Gör det, och om det är någonting speciellt ni är nyfikna på att vi ska ta upp, för det gör vi ju så gärna. Och ni kan ju alltid vara trygga i att här på Korsum får man ju alltid veta sanningen. Eller hur? Absolut. Så vill ni veta så släng in en fråga. Tack för den här gången, Thomas. Tack, Billy. Och jag tackar för mig. Ciao.